Nej, jag vill inte ha den jäveln. Jag kan inte skjuta med något av det. Jag kan ta den. Gå, hejsa där. Gå, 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 så. Ska hejsa eller flö? Så varsågod. Jag tar den igen. Ja, jag hör den. Yes. Nu kommer den så skjutsen. Flö fram till bilen. Jag skyndar mig. Fram till bilen där. Jag tänker att lägga på den. Ser rök! Rök 290 grader, 290 grader. Bakom byggnaden. Ja, jag ser den. Fram med er, fram med. Ja, titta på oss. Jag ser den. Det är lika de som skjutit ut nyss. Är det till höger eller vänster? Han kommer dyka upp till höger nu. Golf 2, golf 2. Förflyttning, på mig, på koron, springer. Jag får hänga på. Häng på, häng på. Han ska skjuta den här jävla grejen. Man tror inte det var inte där, shit. Jag har skott här, jag har skott här. Runt hörnet, sju skiten. Vänta. Det är två! Jag tror det är en tank också. Jag tar första bästa skott nu. Ja! Och det är tre stycken! Kom back. Det är tre stycken. Kom. 300 grader om byn har vi tre stycken pansarfordon. Kom. Och när kommer rötter. Kom. Taget drog precis iväg ett p-skott själv och träffade, trodde jag, men de verkar inte ha sälla utslagna. Fortsätt förbi. Jag gick in en klockren träff i alla fall. Några hoppade ju ut där. Ja, nu kommer en civil här från ingenstans. Men var kom inte din rygg på den? Ja, Fredrik grupperar i hörnet där, så håller vi koll på dem. Ni kan inte må jättebra, eller? Det är tre stycken i alla fall. Det var en som sköt ut nyss och fick två ben på oss. Callback. Kom. Från golv 2, vi verkar samtliga våra AT-resurser nu. Har inga kvar. En av dessa fordon är bekämpad. Kom. Företaget, vi har slutat bort också. Oj, nu är det grejer. Golf 2, fåglar om på mig. Alltså, alla kom för mig. Grillkorv, smörat samma. Vad fan är det om Fredrik Under 2? Okej. Men KSP då? Golf 2, fortsätt framåt. Fortsätt med. Ja, fortsätt framåt. Flöen. Lysmärke till mig. Ljudmeister. Tackar du till det. Ljudmeister. Ljudmeister. Vi befinner oss 218 meter över havet. Fredrik. Det är någon som ropar på Fredrik. Ja, det är Kalle. Fredrik. Du går lite som... Här åkte ett pantofordon. Ljudmeister. Kolla, nu var jag irriterad på mina motorn i vägen där. Kör! Åh, man får inte bryta med kolonnen hur som helst. Vart är ni på väg? Hem! Går den här vägen snabbare än att springa genom skogen? Ska ni hem? Order från Alfa. Vadå, vad händer hem? Men ja, nu får du prata med Alfa. Jag är för lat och för tjock för att springa, så alltså, snälla. Ni kan kila rakt över höjden där, hörni, så går det fort. Snälla! Fan vad Göteborgs är det? Ja, det är taget. Bra. Då åker jag. Efter mig, vi springer lite golf. Vi springer. Holmark. Springer. Running. Fredrik, kom. Ja. Ljudmaster då. Ja, han är med nu.
Callback. Kom. Jag tror vi ska annars sikta. Jo, vi ska upp till 050062 i syfte att slutchatta ni. Vi kommer rulla genom Rogovo, så vi kommer ta en lång slinga. Ja, precis, inte så mycket att säga. Vi syns där uppe. Jo, men den är ju vitt. Det kan landa vertical take-off and landing. Gå! Ja, Edvin, du är kung. Oj! Jag glömde julen. Edvin won the game. Shit. Rapportera kontakt. Nej, jag bara... Men gå in och skjuta.